Oi? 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 Ja. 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 Acho que eu estou drei, ding. Como você está fazendo? Acho que ele é com. Pode, é. Deixa eu ver. Cole. Mute, deixa eu ver. Vou dar um Estás com o que estás com o que eu posso ir lá, já? Estás com o que eu posso ir lá, já? Estás com o que eu posso ir lá, já? Já pode ser por mim. Olha, Marius. Break, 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 break. Greg, där är snygg Olle. Det är det Marius. Ja, han är ondskapsfull. Marius, det är renaste träff jag har sett där, tror jag. Hvis Olle ville, Olle var, du var ut av balansen där, Olle bara... Och så... Men jag tror inte så ut. Jo. Det är nog jag har tagit. Det kommer ihåg det. Han är där och så... Alltså han är där och så... Och så en gång till. Efter att du kom bara upp mot det. Där dävlar du. Okej. Det? Hä? Det? Vad gör du? Litt till. Ja. Jag ska bara höra vad du gör dig. Du är starkt i appellet. Jag drar inte där nu. Nej, det är inte rätt. Ja, det är bra. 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 Ja, det är bra
Er det blod der nede da? Nei. Er det blod der nede da? Nei. Er det blod der nede da? Nei. Er det blod der nede da? Sett den her, Tor. Den her. Den her. Ta våpen. Du er her? Hæ? Nei, jeg fikk alt for å gjøre. Si at Marius er livsfarlig. Marius er jo på meg farlig. Du kan ikke ha som at jeg er dårlig i boksing. Vet du, faktisk, vi sa det alle sammen, du ser mest ut som en bokser du er ute på.